jag går strandpromenaden här på Särö. Det ska bli intressant. Should we look at the map? Okay. Här har vi då den första underbara utsikten. Nej, det är väl inte jättelätt att gå, det går. Men jag skulle nog inte rekommendera det för rullstolsbundna eller att man går här med barnvagn. Det är lite trappor och det är lite knotigt. Och det går att springa med, men man får vara lite försiktig.
Ja, nu har jag alltså kommit till första badviken på min promenad. Så kan jag välja att gå upp i skogen till vänster, eller så följer jag längst vattnet då, till höger. Oj, ja, det är lite mer än mig som är ute och vandrar. Ja. Alltså går jag upp till vänster så kommer jag in i skogen. Den vägen kommer jag komma in på sen då. Då kommer man tillbaka till skylten, men nu kommer jag nu gå här. Och så in oh, på skogen. Det är lite jobbigt. Och så kommer jag ut här och så fortsätter jag. Ja. En liten trappa här bara, det funkar. Ja, det är lite jobbigt på vissa ställen, men, och särskilt om man vill springa då, men det finns ju lite träcke att hålla sig i. Det är faktiskt väldigt stadigt där. Man har ju springa ett öga på utsikten samtidigt som man tar sig upp här. Skönt här ute, alltså det är tyst och lugnt och stilla. Det är nog inga båtar ute heller, så det gör ju lite grann. Men, jag har gått 2,2 kilometer, det är bara att köra vidare. Ja, nu har jag kommit fram till badplatsen vid Drottningkärret.
verkar vara väldigt populärt ställe, för inte nu så här på tidigt på morgonen så är det inte så mycket folk, men på dagen brukar det vara rätt många som badar här. Egentligen så ska man ju följa, man ska följa längs där det finns någon stig, men den har jag aldrig gått, utan jag kommer gå upp genom skogen istället, och så kommer jag tillbaks där jag var innan då. Tillbaks då. Nu ska jag ta vägen hem genom fiken. Ja, där borta har vi parkeringen och där finns alltid parkeringsplatser. Nej, men nu går jag över till tället. Jag packar och åker hem. Thank you.
Som vanligt så här är det tyst och fint, men vad jag än är så är det alltid någon maskin som håller på. Är jag på restaurang så är det någon som ställer sig alltid en lastbil där ute och står på tomgång. Ja, nu har man tre vägar att välja på. Jag kommer filma två av dem. En är ungefär 2,5 kilometer och den andra är längre. Okej, let's go. Ja, men har jag... Fan. Känns det som att vara tillbaks. Jag gick innan. Ja, det är jag. Pausar vi. Yes, I was going the wrong way. Jag gick fel väg, jag kom på samma ställe som jag hade gått till. Oj, nu är man på utsikte. Hör vad jobbigt springa hit. Det är fint här. Tillbaka till hotellet. Thank you.